Hej, vem är du? Jag är Britt-Marie Börjesson och jag jobbar som omsorgsdirektör i Helsingborgs stad. Vi står här på True Challenge. Vad är det för någonting? Det är ett hackathon där vi har bjudit in programmerare att lösa ett antal behov. Ett behovspaket helt enkelt som vi har paketerat med stöd av åsikter, synpunkter från invånare i Helsingborgs stad, både äldre men också yngre funktionsnedsatta. Kan du ge ett exempel på vad är ett behovspaket? Hur ser behoven ut? De är varierade. Vi har ett helt gäng som man har fått välja ur. Men det kan handla om stöd till anhöriga. Det kan handla om när kommer hemtjänsten. Det kan handla om ett tillgängligt samhälle, alltså ute på stan. Och en jättevariation helt enkelt. Brukar ni jobba så här eller är det här nytt för er? Det är nytt, det är helt nytt. Det är mitt livs första hackathon. Ja. Och det har varit jätteroligt. Därför att det är så coolt att visa att vård och omsorg faktiskt är en häftig bransch som kan möta andra delar i näringslivet. Jag förstår att ni har kikat lite på de kommande bidragen. Hur känns det då? Det känns bra. Det har ju varit en del av pirret i magen. Vad kommer ur det här? Men det är borta nu kan jag säga. Och sen när det här är över, hur tänker du sen framöver? Är det här något ni vill fortsätta med? Eller? Ja, det tror jag. Jag kan se att vi kan fortsätta med det. Jag kan se att andra delar i kommunen kan köra såna här saker. Och jag undrar om inte bland annat din föreläsning igår gav mig inspiration till att tänka att om 2 år så är hackarna de äldre och de funktionsnedsatta. Ja, just det. Jag ska bara grunna på det här några varv till. Det var en ny tanke. Ja, just det. Hur kommer det sig att ni som kommun vågar testa och har fått upp ögonen för det här då? Alltså, det här är en fantastisk kommun att jobba i vad gäller att få lov att prova att vara innovativ och testa. Det är snarare så att filosofin är att uppmuntra om vi faktiskt gör fel. För av de felen lär vi oss någonting. Cool arbetsmiljö. Intressant. Tack så mycket. Tack.